Det var år 2014, samma år som jag och Elias hade gift oss. Vi bodde i Pennsylvania och vi hade precis flyttat från en jättepyttelägenhet till en större. Vi väntade vårt första barn. Just den här veckan så hade vi rest till New York för att Elias familj bodde där. Så vi skulle hälsa på och vi hade en hel del grejer vi skulle hinna med. Och plötsligt så gick vattnet. Så vi åkte till sjukhuset. Och så fort vi kom in där så satte de mig i en rullstol och rullade iväg mig till förlossningen. Jag var i vecka 28 plus 0. Och det var nästan 3 månader kvar till det beräknade födelsedatumet. Den läkaren som tog hand om mig, han var jätteobehaglig. Han skrattade åt oss sarkastiskt och pratade ungefär som man gör till ett litet barn. Han förklarade ungefär så här att ni kommer få ett litet barn, ni kommer få en liten bebis. Och jag vet inte om det kommer överleva, men vi kan inte ta hand om sådana bebisar här. Utan det ska komma ett team från ett specialistsjukhus och hämta er. Och när läkaren gick ut så bara började jag gråta. Jag bröt ihop och Elias han la sig på golvet och bad till Jesus. Nu handlade ju allting om att få behålla den här bebisen så länge det bara gick. Och då sa de att det kunde max gå till vecka 34. Så jag bestämde mig med en gång att jag ska kämpa för jag vill behålla den här bebisen till vecka 34 plus 0 då. I magen så utvecklas barnet dubbelt så fort som utanför. Så varenda minut och varenda timma, varenda dag betydde jättemycket för bebisen. Och det vi inte visste då var egentligen hur sjuk jag skulle bli. Ända sedan jag var ett litet barn så drömde jag om att en dag få gifta mig och bli mamma och få många barn. Och det var inte så här det var tänkt att det skulle bli i min värld. Att jag skulle ligga där på ett sjukhus utan att veta om mitt barn skulle överleva. Läkarna hade sagt till mig att om jag blir gravid igen så kommer jag alltid vara en högrisk patient. Hela den här sjukhustiden gick väldigt upp och ner för mig känslomässigt och mina tankar och så. Det var väldigt upp och ner om jag mådde bra eller om jag tänkte positivt eller om jag bara grät. Varje dag så hade man ganska många undersökningar. Man lyssnade på bebisens hjärtslag. Man hade ultraljud. Kollade min puls. Och, det var urinprov. Det var labbtester. Jag fick injektioner. Det var... man gjorde många olika test. Och med tiden som gick för varje dag så blev jag sjukare. Och de sista dagarna så kom de och tog blodtest var 3:e till 4:e timma. Det som jag hade när jag kom till sjukhuset var ju dels att jag hade haft tidig moderkaksavlossning. Vattnet hade gått. Sen fick jag också gallstas. Och bebisen i magen växte inte i den takt som det skulle. Jag fick fosterhinneinflammation och jag fick också atypisk HELLP. Vilket innebär att de röda blodkropparna förstörs. Leverenzymerna i blodet höjs och blodplättarna sjunker.
Så det är ett väldigt allvarligt läge. Om en person som inte är gravid är med om det här så överlever man inte, då dör man. När jag var där och låg i den här sängen så var jag med om kanske det svåraste i mitt liv. Det som jag hade längtat efter liksom. Så mitt barn som var i fara, jag var i fara. Min man var mestadels långt ifrån mig i en annan stat. Och min mamma, min familj och vänner var i ett annat land. Men Gud skickade hela tiden personer till mig med uppmuntran. Det kom personer och bad för mig. Och man kunde verkligen se hans godhet i så många olika detaljer. Särskilt i de svåra stunderna. Jag hade flera undersköterskor som kom som var kristna och som bad för mig. Jag hade en sköterska speciellt, hon var halvsvensk till och med. Och hon bad för mig och jag minns på julafton att hon kom med svensk mat och bjöd på som hon hade gjort. Hon presenterade mig för en barnmorska som var frälst, som sedan blev min barnmorska. Jag fick några besök av Elias familj, men så kom det människor från den här kyrkan som vi hade varit med som jag egentligen inte kände. Som gav presenter och blommor och någonting som jag kunde sitta med där på dagarna. Och de bad för mig. Och jag minns också att jag fick dela rum med en tjej som var ganska ung, som hade varit troende när hon var mindre. Och hon hade en mormor som bad mycket för henne och hon kom dit och bad för oss. Det fanns också en sköterska som brukade komma in till mig och fråga om hon fick äta sin mat hos mig. Och hon kunde till och med komma in med sin dator innan hon slutade för att skriva sin rapport där. Hon sa att hon kände sån frid i rummet. Och jag kunde inte förstå det här för att jag kände mig verkligen på botten så många stunder och frågade Gud, varför ska jag ge ord till de här liksom? Men han hade liksom planerat det. Och de var förvånade. De sa att jag var deras mest positiva patient. Att det kändes liksom... De förstod inte att jag kunde vara så positiv. Men samtidigt så var det väldigt påfrestande att ligga stilla i den här sängen dygnet runt. Och mer eller mindre stirra upp i ett tak. Jag reste mig egentligen bara när jag skulle duscha mig eller gå på toaletten. Över 90% föder första veckan när vattnet har gått. Och de sa att många andra, de klarar inte av pressen. Så de åkte hem med risk för sitt barns liv och för deras liv. Jag sa till läkarna som tog hand om mig att jag ska vara här så länge att jag lär känna alla överläkare som finns här. Och det var 4 stycken och de hade en vecka var då. De jobbade en hel vecka i taget. Och så blev det. Jag låg där i 3 veckor och 4 dagar. Så jag fick lära känna alla 4. Hela den här sjukdomstiden eller sjukhustiden så visade Gud någonting för mig väldigt starkt. Han visade att han hade full kontroll över allting, varenda detalj i mitt liv. Och han visade mig att han aldrig någonsin lämnar mig ensam. Att min riktiga familj, min närmsta familj, det är Gud och de syskonen som jag har i Jesus. Efter 3 veckor så var det Thanksgiving. Och Elias körde ner i en snöstorm. Och vi spenderade helgen tillsammans där på sjukhuset. Och på söndagen när han skulle åka hem så sa han att jag stannar över ronden för att jag vill se hur läget är. Och den här ronden, den var inte som de andra dagarna. Den här dagen så frågade de mig hur jag mådde. Och de frågade flera gånger, är du säker på att du mår bra? De frågade, hur är det med din huvudvärk då? Liksom.
Och men jag var så inställd på att jag skulle klara det här längre. Jag ska ju må bra och klara det här. Så jag kände nog inte efter så mycket. Men de kunde ju se att mina blodvärden inte var så bra längre. Det gick utför liksom. Och sen så gick de iväg. Och jag tror inte ens det dröjde 5 minuter så springer en av dem tillbaka. Och säger att nu har vi fått de senaste labbtesterna. Och vi måste sätta igång dig. Jag tittade på min man och så sa jag ska föda nu. Och där var Gud också med. För att under graviditeten så hade jag haft flera drömmar där jag hade fött barn för tidigt. Jag hade fött små bebisar och jag var på ett sjukhus och jag hittade inte Elias, han hann inte dit. Så från att vattnet gick så började jag be till Gud att låt honom få vara med. Jag vill att han ska vara med när jag ska föda. Och i USA funkar det inte riktigt som här. Han fick inte ledigt från jobbet för att vara hos mig utan han var tvungen att vara i Pennsylvania. Så att, en sån detalj att han fick vara där just när de skulle sätta igång mig. Det var fint. Sköterskorna, de började förbereda för att sätta igång mig. Och de skulle först sätta i en ganska tjock nål i armen. Och det gick inte alls bra. De stack. Och mina armar var blå, kommer jag ihåg. Och jag hade nästan svimmat där i sängen. Sen så tog de mig till förlossningen. Där fick jag mediciner. De satte bland annat in värkstimulerande och magnesium. Den här magnesium, det var som en drog. Alltså, man kände att kroppen brann på insidan. Och nu när jag har sett videor efteråt så ser man verkligen hur jag nästan ålar mig i sängen och sliter i kläderna. Man vill liksom typ dra av sig huden. Det är jätteobehagligt. När det hade gått över 12 timmar, det var på natten, då var jag fortfarande bara 4 centimeter öppen. På morgonen där så var jag jättemycket smärta och jag mådde inte alls bra. Så att då kom de och gav mig 2 sprutor till med epidural. Vilket i alla fall sista timman där hjälpte mig att lätta på smärtan. En stund så kom läkarna och sa att nu måste vi stänga av all medicinering. För att du behöver vila och bebisens hjärta måste vila. Och jag blev inte bara arg och ledsen. Det var som att jag såg svart. Jag blev jätteupprörd och jag sa till dem att liksom, vad ska hända nu? Ska ni bara liksom låta allt vara? Jag suckade till Gud och frågade liksom att okej, skulle jag komma ända hit för att det skulle sluta så här? Jag tror att de förberedde för kejsarsnitt vid den här stunden. Vid den tiden började allt bli komplicerat. Och jag kommer ihåg när läkaren efter läkaren började bara komma in och då började bli jag nervös och eftersom kommer som paperwork såna här en tips av en fullmakt om situationen komplicerar sig för mycket, om vem läkaren eller doktorn ska rädda livet. Och det var mellan min fru och min barn och då de tvingade mig att underskriva och välja vem. Det var en information som skakade mig på så sätt att eftersom jag har sett Gud i mitt liv gör massa underbar mirakel och saker i mitt liv, i människors liv, började jag helt plötsligt tvivla om Gud. Att vad han ska göra, vad skulle hända med min fru, vad skulle hända med
med min barn, med mig, med situationen. Jag visste inte vad jag var. Alltså, jag hade ingen grund på mig. Alltså, jag visste inte vad mina fötter var. Jag var så desperat i den tiden att det var mer än 20 personer i rummet. Och allt var typ atmosfär, känns det. Alla känner där, som det var där. Alla känner att det var jätteallvarlig situation. Eftersom de sa att de ska stoppa medicin för att bereda sig. De måste ge min fru råd för att hennes hjärta vila och barns hjärta vila för att bereda sig för C-session. Då tappade jag hela min hopp och frågade jag Gud från min hjärta att var är du, Jesus? Jesus, where you are? Och i den exakt ögonblick så jag honom att bara gå förbi mig och i den här stunden alltså allt ändrar sig. Från 4 till 10. Direkt så. Inte en sekund. Hon har precis kollat och försökt ta bort sin handska. Och sen hon gör så här. Och sen hon bara kollar henne. Hon är öppet. Alltså she's open. She's full. She's complete. Jag kan inte säga att någon där känner inte att det var en speciell situation. Att det var inte deras kontroll där. Läkarna, alltså, de måste säga att de hade ingen kontroll i den situationen. Tills den stunden att Jesus fixade allt. Hans närvaro var så stark. Till och med idag, jag tog en resa dit i den stunden och jag kan inte glömma bort att det var Jesus Kristus som gick förbi mig. Och det enda jag kunde göra var ta ner min huvud och jag gick att tvätta ansiktet efter de beredde sig och de var oroliga om mig, att om jag mår bra. Och de frågade Magda som var helt typ borta i sin huvud för att alla känslor, alla smärta som hon hade. Och jag som kände henne, jag visste att hon visste inte vad är det som händer. Hon visste inte att jag skriver under fullmakt att hon kan dö i processen. Eller min barn kan dö i processen. Och jag får välja och vem ska leva. Så efter jag kommer från toan och jag tvättade min ansikte och bara säger Gud förlåt mig för att jag glömde i den här stunden. Vad stark du är och vem du är. Så känner mig jag att Gud ger mig den godkänna säger att du ska ha din barn. Jag kommer ut och de bereder sig. Hon börjar den processen och innan hon började fullt upp att hur säger man, put the baby så alltså push the baby så jag att det här är mycket hår, det här är svart hår, det kommer. Och allt ändrar sig typ 2-3 minuter det tog eftersom allt det här händer att ha baby i handen. Och då började jag hungra att den låt som kommer till mig att det betyder jättemycket för mig som säger Who am I? That the Lord of all the earth will care about my name.
en feel my heart. And my heart i den stunden, det var... Min hjärta var krossat för att jag såg i min framtiden att allt som jag hade, det skulle bli borta. Och då jag tackade Gud. Och alla läkare och sköterskor som var där, de tittade på mig konstigt. För jag är inte typ en lovsångshungare och hungar inte. Men i den stunden, min kropp kunde inte hålla sig att inte prisa Gud, inte prisa Jesus som sa till mig, du ska ha din barn. Och därför jag tackar Gud, även om man inte är perfekt. Och vad man gör varje dag, det är någonting som ingen kan ta ifrån mig. Att det finns så kärleksfull Gud, som en Gud som inte dömer dig. Och bara välsigna sig i min liv, att bara leva i hans hand. Och ta hand om mig, min fru och min barn. Det var underbart. Det var något som jag kan inte vita för all skatt i hela livet. Från att allting hade sett helt omöjligt ut till att någon minut efter få föda evangelin på bara en enda krystverk. Det var helt otroligt. Jag kommer aldrig glömma den här läkarens ansikte när hon bara tittar mig rätt in i ögonen och säger, du är 10 centimeter öppen, du är helt komplett nu liksom. Och jag ser bebisens huvud och du kan krysta vid nästa verk. Alltså, så kom Elias och han sa också det, och bebisen har svart hår. Och den här glädjen, alltså jag hade sån huvudvärk. Men jag var så envis, jag bara höll ut tills jag fick höra det här starka bebisskriket. Och bara visste att hon levde. Och Evangelin föddes. Det var så underbart i den här stunden. Elias gick runt och sjöng lovsång. Mitt bland alla dessa läkare och sjuksköterskor. Och det var säkert minst 20 personer i rummet. Den här kristna barnmorskan, hon berättade sen att hon var ju tvungen att åka hem en stund innan jag födde. Men när hon var på väg hem och åkte så såg hon upp mot bergen och bad för oss. Och så tittade hon på klockan och det var precis den tiden som Evangelin föddes. Ger du styrkan att fortsätta fram, min själ får kraft, och då vet jag att i alla dagar, i alla år, till evigheten min Gud allt förmår. Han sviker aldrig, han är min vän, han torkar tårar och förlåter mina fel. Tiden efter förlossningen så då började jag förstå hur dåligt jag mådde, hur sjuk jag var. Kroppen var helt ur balans. Jag låg ju kvar där i ett dygn med medicin. Och jag minns speciellt att Elias behövde åka tillbaka till sitt jobb efter någon dag. Och jag
Jag satt i fosterställning i hans knä och skakade och grät och sa bara att jag vet inte hur jag ska klara det här. Jag kan inte ens stå på mina egna ben. Jag har aldrig känt mig så här sjuk. Jag vet inte hur det ska gå. Eftersom jag hade fött vaginalt så skulle jag bli utskriven på 3:e dagen då. Men efter många samtal så fick jag stanna en natt till. Och den 4:e dagen där så blev det ett rum ledigt på Ronald McDonald mitt emot sjukhuset. Och jag var den patienten som bodde längst ifrån. Så jag fick ett rum där och nu var det bara för mig att promenera över till sjukhuset för att kunna besöka Evangeline vilken tid som helst på dygnet. Första mötet med Evangeline, det var 30 timmar efter att hon hade fötts. Och jag hade verkligen längtat efter att få komma dit. Men det blev inte alls som jag hade tänkt mig. Det var jättemycket som var jobbigt. Evangeline, hon var mycket för tidigt född prematur. Hon hade en misstänkt blodförgiftning. Hon hade gulsot hela första veckan. Hon hade neonatalt andnödssyndrom. Hon hade också upprepade andningsuppehåll. Hon hade onormala sköldkörtelvärden. Hon hade lågt blodsocker, alltså hypoglykemi. Och hon hade en inkapslad hjärnblödning. Första dagarna som jag fick spendera med henne var mycket tårar. Jag satt där i min rullstol framför den här kuvösen och tittade in. Och det fanns ingen som kunde trösta mig och få mig att tro att den här lilla bebisen kände mig eller att jag hjälpte till på något sätt genom att bara sitta där. Jag var så hjälplös. Jag kunde inte ta hand om mitt eget barn. Men med tiden så fick jag hjälpa till mer och mer. Jag fick byta blöjor. Jag fick börja tvätta henne och bada henne, ta tempen, bära så småningom. Och ja, hon blev ju bättre helt förvånande fort. Alltså av dem som vi mötte på sjukhuset så var det hon som blev bättre snabbast. Och de började ju ge henne smeknamn där. Sköterskorna började kalla henne för Dream Preemie och för The Rockstar. Och flera andra namn. Hon var liksom den som de kom att titta på när de inte hade hand om henne för att titta till henne. Och jag kunde möta dem i korridoren i sjukhuset och så sa de att jag har varit och tittat på Evangeline, så här, hon är så fin. Och ibland kändes det till och med jobbigt när man såg de andra föräldrarna som hade det jättesvårt att de kom till mig och liksom var så positiva över hur hon utvecklades. Evangeline blev utskriven 31 december, det var nyårsafton. Och det var ju en månad innan hon var beräknad. Så att hon fick ju gå hem mycket tidigare än vad de hade trott. Och kort därefter så utvecklades hennes ögon fullt ut. Och de sa till mig att hon kan förmodligen inte börja gå förrän hon är kanske 14 månader. Men hon gick redan när hon var 9 månader. Kom då! Vete pan de mami. Pan de mami, así. Así, al pasito ahí. Al pasito ahí, así. Och hon har bara fortsatt att överraska. Liksom. Idag kan man inte se några men eller komplikationer. Hon har inga mediciner. Hon ser ut som precis vem som helst idag. Och Gud visar mig så starkt att om han bevarade mig genom det här och han bevarade Evangeline genom det här, så är det han som kommer bevara oss som familj om vi ska få fler barn eller inte.
Och jag var helt viss om det. Och när jag åkte hem så sa jag det att jag kommer inte köpa en sån här monitor för att se om hon andas. För att jag behöver sova. Jag måste lita på att Gud tar hand om henne när vi kommer hem. Jag kunde inte förstå då varför jag var så trött när jag kom hem sen. Jag somnade överallt liksom. Men nu när jag ser tillbaka så kan jag förstå det. Det var verkligen inte en vanlig förlossning. Jag hade först legat sjuk och varit vaken och oroat mig nästan en månad. För att sen ha den här tuffa förlossningen. Och sen dygna nästan där på sjukhuset med allt vad det innebär. Oro över hennes liv och kommer hon vara handikappad? Vad är detta? Allt var nytt för mig liksom. Och sen få se hur Guds godhet över hela vår familj. Att hon har blivit så frisk. Evangeline, hon är verkligen så vacker. Hon är en person som hon är ganska tillbakadragen. Men när man har lärt känna henne så är hon en sån mjuk person som har lätt för att lära. Och hon älskar hästar. Hon älskar att vara kreativ och måla. Och ja, det kunde inte blivit bättre. Av alla liksom möjliga situationer de förklarade för oss. När jag hamnade på sjukhuset så blev det den absolut bästa av alla möjliga alternativ. Jag har några saker som jag har sparat från tiden på neonatal. Och det här var det som Evangeline hade på sitt ansikte när hon låg under den här lampan för gulsot. Och det här är den storleken man har när man är en fullt gången. Detta är en av Evangelins blöjor. Och de här var jättestora på henne. De är mindre än den vanliga storleken för en nyfödd. Men de fick man vika ner så här för de var så stora. Det här var det man använde för att mäta blodtrycket på Evangeline. Så att ni kan ju förstå storlekarna. Jag har några kläder som Evangeline hade. Man satte inte på kläder första dagarna, men när vi fick göra det. Det var liksom dockkläder nästan i storlek. Och de här byxorna, de minns jag, de var jättestora. Det är storlek 44, men de kunde hon nästan simma i. Det här är en klänning som är för en nyfödd ungefär. Och den hade hon på barnvälsignelsen när hon var 2,5 månad. Jag och Elias, vi bad om ett mirakel. Men vi hade aldrig kunnat drömma om att vi skulle få vara med om allt det här. Samtidigt så ångrar jag inte en enda sekund. Jag vill inte byta bort det för att vi har verkligen fått se Guds godhet. Och det här är bara en av många svårigheter vi har fått gå igenom. Och jag tänker på dig som ser det här att jag vet inte vad du går igenom och hur din situation ser ut. Men jag vill bara dela med mig av en liten bit av Jesus. Att du ska få se en liten bit av hans godhet. Och om man väljer att sätta Guds rike först, att ge Jesus vad han är värd, så han är precis densamma idag som han var, som vi kan läsa om i Bibeln. Och om du väljer att ge honom det han är värd, så kommer du få se mirakel i ditt liv idag. När jag låg där på sjukhuset så sa läkarna till mig att jag var en högriskpatient och jag skulle vara det på alla mina kommande graviditeter. Idag så har jag och Elias 5 friska barn. De föddes på 5 år. Ja, när Evangeline fyllde 5
så precis den månaden så fick jag vårt 5:e barn. Ja, jag vet inte om det var så jag ska ta det.